Hej alla fans och vänner. Nej, jag skojar bara. Nu är jag här igen. Och så ska vi göra något roligt. Ja, vi ska ha jättekul idag. Som vanligt så börjar vi med en Thomson här. Så ska vi väl ta experimentera lite och se vad det blir för något spännande. Vi kör! Det här blir ju pannkaka av alltihop det där. Ja, nu blev det bättre. Så, nej, så. Så. Nu har vi gjort basen. Så ser den ut. Nu kör vi på. Ja, tycker nog att det där konstverket blev lite mesigt och tamt, så vi ska se om vi inte kan hotta upp det lite med lite explosioner. Tigerskott, det här blir säkert bra. Vi får se. Hoppar du ner lite? Nu kommer det att smälla här. Smäller det? Oj. Fan. Det sköt hål i duken. Va? Nej. Jo. Shit. Ja. Ja, det blev ett litet missöde. Men nu har jag i alla fall tejpat ihop duken här och så ska vi ta och prova med lite svagare laddningar. Ska se om det inte håller. Okej, vi kör igen. Och smäller igen. Nej, jag är inte nöjd. Ni ser här, det är kontrastlöst. Ja, jag måste fixa till det här på något vänster. Det här blir inte bra.
Det är tur man kan göra om. Ja, shit. Det ser man. Trägen vinner. Ja, det blev, ja, jag är faktiskt ganska nöjd. Nu ser jag liksom att det blev lite mer kontraster och tydligheten. Ja, det blev mycket bättre. Så ja, som sagt, jag är ganska nöjd. Trots lite mishaps med hål i duken och sådär som jag fick tejpa. Ja, jag sköt faktiskt ett hål till senare som inte kom med på filmen. Så att jag fick gå ner på en ännu svagare laddning. Men ja, det blev lite sprängningar här. Så det blev en rätt kul tavla till slut. Så. Men det kommer väl mer någon gång. Vi får väl se. Okej, du har tittat på Bionic Burp, Making of an Art Piece, nummer 4. Nummer 4. Vi ses somewhere in cyberspace or whatever. Hej då!